alla i Sigma gör ett fantastiskt bra jobb och vi har jättenöjda kunder. Men som det är nu och som det är för många bolag i den här branschen så är det ett jättestort sug efter kompetens. Så att vi skulle kunna och vill växa mycket, mycket mer än vad vi gör. IT för bara några år sedan egentligen, eller kanske 5-10 år sedan, var mycket mer ett stöd till övriga verksamheten. Men det som håller på att hända nu, det är att IT blir själva verksamheten. Och hela den här resan är enormt spännande, men det gör ju också att det krävs ännu mer personal. Tittar vi fram till 2020 så kommer i den bransch vi och många som sitter här lever i att ha en brist på 60 000 mjukvarusystemutvecklare. Det är en jättebrist av IT-kompetens. Man kan inte stillasittande bara sitta och konstatera att det saknas 60 000 här, sannolikt då. Utan vi måste agera. Och det går inte bara att peka på politikerna och säga att ni måste agera. Och så jobbar jag som vanligt eller agerar som tidigare. Där har vi ett samhällsansvar som alla andra som vi måste ta. Så att du tror förflyttningen kommer att ske när varje individ tänker annorlunda och framförallt agerar annorlunda. Där varje team tänker annorlunda, agerar annorlunda. Där varje bolag tänker annorlunda, agerar annorlunda. Och därför så lanserar vi den här kampanjen 1000jobb.nu. Det vill säga att vi inom ett antal år kommer anställa 1000 personer ytterligare utöver de vi redan är. Och den här gången, den här dagen, så har vi valt ett tema som kanske direkt inte handlar om teknik. Men som är kanske en av de mest aktuella frågorna just nu i den omvärld vi lever i, nämligen mångfald. Vi har inte råd att ha det på det viset. Det är dessutom sannolikt helt felaktigt om vi dessutom ska göra tjänster i de här bolagen för alla. Sen engagerar vi oss i någonting som heter Mitt livs chans. Mångfald är framtiden för IT-branschen. Som är där vi ställer upp, vid sidan av vårt ordinarie arbete så ställer vi upp med mentorskap för personer som kommer från andra länder. För att ge dem det nätverk och det kunnande om hur arbetsmarknaden i Sverige fungerar. Det handlar om att bygga en kultur, ett sätt att vara med värderingar, normer, attityder som tilltalar kvinnor självklart. Vi behöver fler kvinnor i IT-branschen. Vi behöver dig. Du tänker dig en värld som inte finns idag. En värld med tjänster som vi kanske ännu så länge inte har sett. Strategi, teknik, kommunikation. De tjänsterna kommer du och ditt team här på Sigma vara med och utveckla. A better tomorrow. En bättre morgondag för våra uppdragsgivare. Och för vårt samhälle. Du kommer stöttas av andra specialister, de vassaste i branschen. To be part of something bigger than myself. Du kommer få jobba med de mest namnkunniga bolagen. Du kommer komma in i ett sammanhang med en stark kultur. Och alla möjligheter till att avancera och göra karriär. 1000 nya jobb inom Sigma. 1000 jobb. 1000 jobb. Vi behöver dig. Och 999 andra som du.